Så att vi har tunga weapon case så... Måste vi också med nu? Kan vi bara droppa den här nu? Nej, excuse. Exfil with the hostage. Evac yellow. Vad är vi vänta på då? Kan du droppa den? Vafan! Ja, men om vi hoppar ut nu då? Nej, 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 nej. Nej. Nej, men vad fan?